Hejsan, Sari ifrån Sari Stamping Studio här. Nu tänkte jag att jag skulle visa hur jag gör när jag maskar ihop ett motiv med ett annat. Kanske två, andra, tredje, fjärde, femte. Och på det sättet ska jag alltså skapa mig ett enlagerskort eller ett papper som har mycket textur utan att för den del sticka iväg och ha mycket höjd. Och det finns många sätt att göra det på. Det här gjorde jag igår på en skrappträff. Och då har jag använt mig utav en katt ifrån Carabel Studio. Jag bara måste visa den för den är ju helt fantastisk. Så här ser stämpeln ut och där har jag mask till den. En mask är ju alltså en pappersbit i samma storlek som motivet som man kan sätta på motivet när man väl har stämplat det första gången. Så att man kan skydda det och sen fortsätta jobba på det även om det då hamnar under det. Och här har jag då också använt mig utav texturstämplar ifrån Studio Light. Jag ska se om man kan undvika att det glänser för mycket. Så jag har bland annat använt mig av rutmönstret där, siffrorna kanske och sådär. Jag tycker jättemycket om de här, den här typen av stämplar. För det går att använda dem delvis eller helt och hållet eller ha roligt med dem helt enkelt. Uttrycket tro på dig själv hittar du i ett sätt ifrån Inky Wings som heter skrivmaskin. Och det här sättet innehåller en massa andra bra uttryck också. Och du hittar de här produkterna i webbshoppen förresten. Och sen så finns det även den här stora fina räven. Om man nu skulle vilja gå lite större och jobba ännu mer på höjden. Om man kanske sitter med att vi har den här på en layout eller en affirmationssida, en art journal-sida och så vidare. Och då ska vi se om jag kan sätta igång och visa lite grann hur jag gör. Jag gjorde det väldigt enkelt för mig först och främst med den här underbara rävstämpeln ifrån Gummiapan. Så det här exemplen här är från Gummiapan endast. Det är en räv och sen finns det då tre stycken högar med paket, presenter eller julklapp eller vad det skulle kunna vara. Vill man göra det till ett födelsedagskort så skulle man ju kunna färglägga det med lite pastelliga färger så här. Här har jag använt akvarellfärger och försökt att hålla det i ett trevligt tema som på något sätt komplementerar räven där. Sen så kände jag att nej, jag vill nog göra någonting som liknar denna. Och då tänkte jag att okej, när jag ändå hade masken klar så tänkte jag då stämpla in den där, sätta på masken och så jobbar jag in lite texturstämplar runt om. Och det är det jag tänkte jag skulle visa er framför allt här nu då. Ska se här nu, då börjar jag med papper och det som är grejen, om du ska välja papper och stämpeldyna utifrån vad du vill färglägga motivet med. Om du ska färglägga med akvarellpapper eller akvarellfärger, då får du ha akvarellpapper och då är det bra att ha en VersaFine dyna. Den är ju vattentålig, eller den tål ju att jobba med vatten. Ska du däremot inte färglägga den eller kanske bara färglägga den lite enkelt så kanske det kan funka med ett vanligt papper. Men här har jag använt ett akvarellpapper även till det här då. Just nu för demonstrationens skull där jag inte tänker färglägga något tänkte jag att jag använder mig av ett vanligt 4cc-papper. Som är ett glättat papper som funkar väldigt bra till alkoholbaserade pennor. Till exempel Copic Marker, Spectrum Noir och Pro Marker och allt möjligt för det som kan tänkas finnas där ute. Men utan att köta halvt ihjäl mig så har jag min mask här. För sakens skull så tänkte jag att jag preppar den lite till. Det jag gjorde igår på skrappträffen det var att jag använde mig utav en sån här limpenna som anses vara mellanstorlek och den har en filtspets så där. När man ska aktivera en sån här limpenna så får man alltså trycka in spetsen ett par gånger. Man ska först börja med att skaka pennan. Så trycker man in och så trycker man in och så trycker man in. Och så vips till slut så har det kommit in lim ut i spetsen. Och då har jag dragit på ett par streck och så låtit det torka. Det kanske tar 5-10 minuter så man får ha lite tålamod. Men sen så funkar den till ett par tillfällen. Det finns fortfarande lite hästförmåga kvar i den här. Ett annat sätt är att man kan spraya. På baksidan av motivet, tänk då bara så att man inte får spray på framsidan för då har du ingen nytta av den. Då finns det något som heter stick and spray. Den ska också skakas. Dra bort korken och sen ska man hålla typ ett 20 cm avstånd här. Och i början så kan det vara svårt att få igång limmet så att man kan liksom spraya av sig lite grann på sidan. Och sen spraya på lite grann där. Och sen är det ju en fördel om man har ett ventilerat rum så man inte behöver stå i ångarna här.
Och ja, som sagt, gör man det en gång så klarar man kanske av det. Nu ska vi se var detta kan landa någonstans. Jag har ett ganska stort papper här. Undrar om jag ska ta och kapa ner så att jag får en känsla för vad jag ska begränsa mig någonstans. Så att man kan ta den på 10 cm kanske där. Så blir det kanske någonting där då. Så då har jag kanske 10 gånger 15 ungefär här. Så, då har jag förberett en massa stämplar här. Jag börjar med räven. Och i det här fallet så stämplar jag med Versa Fine. För att jag tycker så himla mycket om just den stämpellynan. Den ger ett jättefint avtryck och dynan räcker länge. Då har jag färgat in motivet där och jag kommer att sätta den någonstans här. Och jag har ju ett rutmönster på klossen som man kan använda mig av. Jag har ett bra grepp i klossen. Den har välvda kanter så det gör att det är lite lättare för mig att lägga upp den enligt den linjen där. Kanske kommer mitt huvud emellan här, jag vet inte. Nu är det vitt mot vitt. Jag skulle kanske kunna gå lite längre ner. Så det kanske inte är så lätt att se ett vitt papper mot ett vitt bakgrund. Eller en vit bakgrund. Men där har jag motivet och det blev faktiskt riktigt rakt och bra. Där ser den, alltså den är så himla söt va. Då har masken fastnat på handen och det är ett bra tecken på att den faktiskt... Att sprayen har hamnat där den ska om man säger så. Vad jag gör nu då det är att jag sätter masken ovanpå. Det finns ju även maskeringsvätska som är flytande och man målar på med pensel. Jag skulle kanske inte ta det på det här för att... Om jag nu ska maska av ett helt motiv så här så vill jag nog kunna ha det så platt som möjligt så att stämplingen blir snygg. Skulle jag dock däremot färga in bakgrunden med akvarellfärg eller något som är riktigt blött, då är det bra att ha maskat av med maskeringsvätska för att då tål det vätan på ett annat sätt. Det här, all papper och sånt där, det luckras ju upp i vatten. Det som jag har gjort med det här motivet, om vi tänker att mellan svansen och kroppen så finns det ett litet utrymme där. Jag har alltså klippt ut masken även där. Och jag har klippt längs med konturerna utav det stämplade motivet så att jag ska kunna komma så nära som möjligt när det gäller motivet här. När jag kollar här så ser jag att jag har inte fått någonting stämplat här, vilket kan vara synd. Men det kan hända att jag inte satte stämplarna djupt in nog. Det kan hända att det är så, eller så tryckte jag inte in tillräckligt mycket just där. För att det är ju inte så helt lätt att komma in i öppningen där med en stämpel. Men vi ska se om jag kan visa vad jag menar. Sen när det kommer till stämpeldynen så kan man ju testa det man har. I det här läget så tyckte jag det kunde vara effektfullt att ha det i en gråskala. Och att man har uttrycket då i svart. Och att man har motivet i en enkel färg sådär. Jag stämplade med Distress Oxide Ink häromdagen. Skulle jag nu vilja jobba med Morning Mist så kanske jag måste stämpla av den ett par gånger för att se att jag kommer till rätt nyans. Så vi kan ju testa en gång då. Jag började med God Jul bakgrundsstämpeln. Och jag kan bara visa hur den ser ut. Och den behöver alltså inte färgas in noggrant. För vitsen med den här är ju att det ska vara en liten slarvig stämpling i bakgrunden. Vad jag gjorde igår var att jag först stämplade av den en gång. Och sen jobbade in den på den andra stämplingen. Skulle kunna ta restfärgerna där. Och så ska jag se om man kan få in. Nu är det ju lite svårt att få den rak men okej. Så trycker jag lite extra där jag tänker mig att mellanrummet mellan svansen och kroppen är. Så får vi se om det kommer in någonting där. Ja, kanske att jag fick in någonting litet där. Då testar jag med Morning Mist, bara för att visa på hur den skiljer sig från Hickory Smoke. Första avsnittet. Den är mycket, mycket starkare. Så där vill jag nog stämpla den en gång till. Innan jag trycker dit den. Och då sätter jag den lite längre ner. Och då har jag fått en bakgrund bakom räven sådär va. Sen så har jag fortsatt att montera på lite småstämplar så här. Jag har ett rutmönster som jag har stämplat med svart. Jag kan faktiskt vänta lite grann med den och så kan jag gå loss med Hickory Smoke. För nu vet jag att den funkar. Och den här färgade jag faktiskt in riktigt ordentligt så att den fick mycket bläck på sig. Och så har jag satt den på 3 ställen. Och det är liksom det är att när jag har en form så här som är rund så tycker jag om att låta ögat få någonting att orientera sig efter. Och jag tittar inte särskilt noga på hur stjärnan hamnar med sina spetsar och grejer. Jag stämplar bara dit dem. Och så kan jag sätta dit den där. Det är det som är så tacksamt med just runda former för att det spelar liksom ingen roll. Har man linjer och grejer att hålla sig till då måste man fokusera och koncentrera sig lite mera.
Nu är jag faktiskt redo att gå in med lite svart färg igen när det gäller det här rutmönstret. Och det har jag ju stämplat två gånger. En gång där och en gång där. För att se om man kan klara av detta igen. Jag har satt linjemönstret eller rutmönstret där enligt den linjen. Så kanske kan få en liten känsla för hur man kan tänkas hamna. Och då får jag in lite textur där. Det blir lite annorlunda den här gången. Jag tänker på hur mönstret faller. Och då kan jag kanske sätta dit den. Sätta den där så då. Så kan jag ändå tänka att jag har den här linjen att gå efter. När jag placerar den vid rävens fot där. Den blev ju lite mer så som man vill ha den här oregelbundna. Den hamnade åt fel håll. Men okej, det är ingen som vet det. Den tänker vi. Hjärtan. Då går jag tillbaka till Hickory Smoke. För att då får jag en lite ljusare färg på det hela. Och det sätter jag då här och här. Det är inget måste att jobba med motivet två gånger. Men på det sättet så sparar jag mig faktiskt från att ha flera stämplar att trycka in. Då blir det ju väldigt starkt det här hjärtat här. Men okej, det får vara så. Då kommer den att tävla med de här stjärnorna. Men det får det bli just nu. Men ni kommer ihåg att ni kan alltid stämpla av en gång och sen trycka dit andra gången. Vill man sen få någonting att lyfta ifrån bakgrunden så kan man ju återigen gå till den svarta dynan. Och bara för att liksom verkligen få ett lyft här så jag tänker att jag sätter en liten snöflinga som kan växa ut ifrån örat på räven där. Och även den sätter jag ju tre gånger. Och den här gången så försöker jag tänka mig att jag får en visuell triangel någonstans. Och jag ska se här hur jag kan tycka, var jag kan tycka att den ska hamna. Du har där och där. Jag sätter den här då. Så. Och är det någonting mer jag har? Jag tror att jag har fått med det mesta. Bakgrunden, stjärnorna, hjärtan och snöflingor och rutmönster. Och då har jag ju kvar god jul-uttrycket. Och den har jag också valt då en ganska så solid text. För att den ska verkligen lyfta från den här gråskalan. Och om jag nu har tur så kan jag ju faktiskt försöka nyttja linjen där. Nu längs med rävens fötter där på något sätt. Att jag kan få någonting att gå efter. Så att jag kan få den lite, lite längre ut där. För jag tycker att jag hamnade lite grann, lite för nära på det förra. På denna så hamnar jag ju väldigt, väldigt nära där. Men nu hamnar jag ju där. Och nu är jag faktiskt redo att ta bort själva masken. Och jag hoppas att det inte har fastnat här för mycket. Men den ser ut att komma loss där. Och det är ju nästan som magi när den poppar upp där igen, va? Det som man ska tänka på är ju då, när man håller på och maskar och så här, är att man inte har för mycket grejer i samma färgskala, det vill säga svart, som skulle kunna tänkas äta upp räven. Räven ska ju ändå framträda när allting är färdigt. Och vi hade stämplat allting i svart, så hade man liksom inte sett räven. Men i det här fallet så tror jag nog att jag skulle kunna rädda den genom att färglägga den med lite bjärta färger och sådär. Så där är ju mitt sätt att maska lite collagestämpling bakom ett motiv. Och det kan ju vara liksom vilket motiv du än kan tänkas ha. Klipp ut en mask och sen så fortsätter du att stämpla bakom den så får du lite distans och sådär. Och när jag ändå håller på så skulle jag ju kunna visa hur jag gjorde det här med presenterna där bakom. Ska vi se här nu då. Jag tar och, för här krävs det ju flera masker. Och då hade jag ju den, jag kan ha den på bredden så. Och då kommer jag ju sätta räven, då har jag pappret här. Det syns inte så väl, men den är här ändå. Sätter den ganska så långt ner mot papprets kant så att jag får plats med paketen vid sidan av. Där är räven. Och då får jag använda den masken igen. Det var lite grann det som gjorde att jag ville testa någonting annat när jag ändå hade gjort en mask. Och jag tycker om att få den på rätt plats så att man inte slarvar med det. Sen har jag ju då två stycken paketmasker också. Och då får jag göra om samma sak att jag sprayar lite grann. Då tar jag fram tidningen igen och som ni ser, den häftar ju lite, va? Jag gjorde ju samma sak med dessa. Jag hade då post eller sån här limpenna där. Men jag tänker att jag testar med sprayen. Skakar den och spraya lite grann. Men fördelen med den här sprayen är väl just att den torkar snabbare. Jag kan alltså komma igång och pyssla mycket, mycket fortare.
istället för att sitta och vänta på att limmet ska torka, om man säger så. Kan jag stänga igen den igen. Och under tiden kan jag låta den ligga där. Och så kan jag stämpla av motivet den första gången. Och då är jag här. Och det som jag gör nu är att jag sätter den här linjen längs med rävens fötter. Så att jag får den... Nej, faktum är att jag sätter den lite högre upp. Och så använder jag mig av kantlinjen där istället. För att få den någorlunda rakt. Stämplar av. Och jag kan stämpla av den andra också och sätta på maskerna sen. För jag vet ju att, i och med att jag har gjort det ett par gånger nu, så vet jag ju hur jag kan få det att funka. Sätter den lite högre upp där och då funkar det inte riktigt med den linjen. Så det här får jag försöka följa linjen på paketet istället där. Ska visa vad jag menar. Nu blir det inte riktigt rakt. Men då la jag klossens linje längs med linjen på paketet där. Nu är det dags att sätta dit två masker. Och det som man ska tänka på också är att man ska kanske inte ha för många masker på varandra. För det blir ju svårare och svårare att få dit stämpelavtrycket sen på någonting som är högt. Nu har jag använt mig av kopieringspapper här. Så det är ett ganska så tunt papper. Det finns ännu tunnare. För det här är väl sån här 80 grams. Men det finns nog kanske till och med 70 grams. Så det blir ju tunnare och tunnare. Mer och mer fragilt givetvis. Men det går ju. Och bara för sakens skull då, så stämplar jag dit det här paketet. Pakethöjden igen. Och då kommer jag ju sätta den lite högre upp. Så att det skapas lite dynamik i det här. Och jag vet att pappret slutar ju där. Så att jag vill ju inte hamna i överkanten där, men jag kan sätta den lite högre upp. Och jag kan faktiskt nyttja de linjerna som finns här nere. Så att jag kan få det någorlunda rakt. Och då är det dags att ta bort maskerna. Och det är ju paketmaskerna som har kommit på sist. Och de här maskerna kan man ju använda om och om igen. Så där har vi den. Och då är det bara att jag börjar färglägga. Så det är rätt kul tycker jag med maskning. Så det är ett kul sätt att faktiskt få användning för många av sina stämplar. Och det är därför jag gillar just den här typen av tekniker. För att ja, jag får användning för en text och lite collage eller textur och sånt där. Att man liksom verkligen tänker utanför ramarna lite grann. Då ska jag få tacka för mig. Hej då!